sur Yambar. Finish. Unload and show clear. Båda. Annars var det ju jävla fart lite. Alltså, med tanke på att jag placerade mig fel med ditt tillfälle. Det är bra. Vi var tvungna att gå tillbaka på honom. Jag lämnar in den till den igen. Stand by! Det är skitkul alltså.